Jag har ändrat mig. Jag ska göra fler videos på sommarlovet. Så om ni tänker så här. Jag tror att ni tänker så här. Vänta, jag måste filma. Oj, jäklar, nu är jag fel håll. Oj, ja, nu är jag upp och ner. Men ja, ni tänker säkert så här. Hej då, jag kommer snart igen. Jag tänker säkert, oj, jäklar. Så här. Det där. Men jag vet att det är kvar där, så att jag kan hålla upp. Men ja, idag ska jag åka till Kina. Jag kommer göra min första video med min kompis Erik, som är vuxen typ. Han spelar Minecraft som jag. Så precis i övermorgon, tror jag. Hejdå!